Kontan nu då. Ja, Bergkrot. Inspelet är bra. Karlström ja, får inte träff. Fall, ja. Med sig Ödemarksbacken. Nej, blir en hörna direkt in. Bra hörna. Sahlqvist i andra läget. Olsen i stolpen. Oh. Ödemarksbacken. Är Mikkelsen emot. Kolla! Ödemarksbacken. Är Mikkelsen emot. Kolla! Olsen. Olsen tar skott och bakar bollen när han löser går om. Brottveit kommer helt fel här mot Gustafsson. Ajajajaj, Gustafsson mot öppna målet. Danielsson i bröstet. I andra läget. Så är avslutet här. Bollen. Får inte frispark. Ska ha. Som minnade ut i den offsiden. Inlägg här. Brandén. Bollen kommer där. Bra slagen. Nej. Och det kommer en kvittering. Djurgårdarna vill ha det till offside, men det är det inte. Bollen kommer där. Bra slagen. Nej. Och det kommer en kvittering. Djurgårdarna vill ha det till offside.